De känner på varandra lite grann. Är han stark? Ja. Är han stark? Han är tajer. Kom igen nu Jonas! Kom igen nu Jonas! Jonas! Jag tror Jonas tar det. Va? Nej, det gör han inte. Han spelar fotboll med mycket. Det är jävla. Mark, kolla mig. Oj! Jävlar så snabb han var Marklund. Mackan! Snabb han alltid. Va? Marklund! Såg ni? Det är det roligaste jag sett. Det är fan bra. Om! Han är slut snart, Marklund! Nej, låt Får inte utmana dem? Ja, det här är en hård match. Kom igen Marklund! Kommer gå ner på backen? Vad är Mackan? Och kolla! Vad gör du farsan? Är du tajer? Alltså är du tajer?